Hej! Vi ska prata eh, om det här med träning. Vi har ju väldigt ofta i det här programmet pratat om att träning är bra för väldigt mycket. Inte minst om man är, har ångest eller om man är deprimerad. Så det är väldigt Många som vittnar om och även forskningen, att träning är bra. Men träning kan också gå helt överstyr, och det gjorde det i det här fallet. Ni ska få träffa nu. Välkommen hit, Panie. Hej! Eh, du eh, har ju alltid tyckt om det här med träning. Eller Du sa till mig nyss att du att har vetat om att det här är din grej. du ska bli atlet. Ja, ja jag, var, jag var 13, så jag visste. När jag började, när jag började träna på riktigt så visste jag liksom att fan, det är idrott jag ska hålla på med. Mm. Det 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 var, det, alltså det, det kändes bara som var mitt kall. Mm. Du kommer från en familj. Dina föräldrar är från Iran. Iran. Ja, vi är alla Och, eh, välutbildade, du har syskon, alla är ambitiösa. Ja. Nu sa du inte mer att du var svarta fåret men du, det kändes du, du, det kändes så förr. Mm. Hur då? Nej men alltså jag, jag var den som gjorde något helt annat tror jag. Och det är absolut inget fel på att liksom göra det man vill alltså, de gjorde ju det de ville. Ja, de pluggade. Ja, jag, mm. precis. Det gjorde jag också ett tag men jag kände bara så nej jag, jag ska satsa på min på min karriär. Var det okej okay hemma i, för dina föräldrar? Ja, mm. ja kan man väl säga. Alltså min mamma har aldrig riktigt gillat kanske det här med att jag tävlar men det är inte så många mammor mm. som gör det. Men min pappa har alltid, du vet han älskar en barn och mm. alltid stött. Men mm. vad ska vi komma till? Här är din pappa faktiskt. i vad står ni där? I någon träningslokal? Eller? Eh, det var faktiskt eh, på pappas jobb. Mm. på bilverkstaden i Helsingborg. Jag skulle precis åka till Stockholm och chansa på att jag skulle få mitt visum. till för att åka till Vegas. åka Det var massa förseningar på ambassaden, så det var min sista chans och jag bilade till Stockholm själv för att få mitt visum. som jag fick. Och han bara önskade mig lycka till. Men du, Om vi backar tillbaka... För att du är, så är du 13 år. Ja, var 13-14. ungefär Då började, började träna. du boxas. Buxa, och du, du sa att det hände något när du gick in där i boxningslokalen. Du ja. kände dig hemma där. Ja, absolut. Alltså jag känner mig hemma. Det känns som att, liksom, um, det som att uh, här, man, man kan vara sig själv. Mm. Och det är, det är det jag älskar med träning. Speciellt med kampsport. Man kan vara sig själv. Mm. Man kan komma få Vad vika betyder det? När du är, vad, vad känns det? Alltså när man kan vara sig själv. Att man behöver inte tänka på... Du vet, ja, hur, man, hur man ser ut, hur man beter sig, eller någonting. Utan mm. det, det räcker bara att man har respekt till sina träningskamrater och tränare. Mm. Och prestationen är det, är det som man ja, efter Ja, precis. Mm. Så gör jag det med hemma. Mm. Och, och det har jag alltid gjort, och jag gör fortfarande i träning. Och så sa du att du från det som du uppfostrades, så var auktoriteter, ja. lite äldre, det var också någonting som var viktigt för dig. Absolut. Jag kommer ju från en viss kultur där man lyssnar på. Mm på äldre väldigt mycket. Och sånt. Och, um, så jag, jag hängde väl med lite. där. Mm. har um, alltid velat buksas, men jag hängde med Men Sen tar du klivet in i en, en av de hårdaste sporter som mm. finns. Där man inte så ofta hör talas om tjejer som tävlar internationellt. Och det var Nej, på MMA. Den, ja, precis. Mm. När jag kom in i MMA när jag var 18 så var jag eh, nog den tredje, fjärde professionella tjejen jag hade haft. Och, eh, jag var mest aktiv då. Mm. Eh, och, eh, det var stort. Men det var väldigt nytt också. Speciellt också på eh, hela killsidan var jag också fortfarande nytt med, speciellt det var väldigt eh, nytt för sig. Eh. Träningsformen är en sak, men när man i alla fall nu ska jag tala personligen, yeah. det ser ut som det ett, man åker på hur mycket stryk som helst. Det är väldigt mycket kramandes och du och på ständerna som jag tycker det ser ut som man åker på stryk. Ja, ja alltså om man inte riktigt eh, håller på med MMA det är så man är lite arg mm. ut. <laughs> um, Ska så... man se så där arg ut? För det är lite grann en sån attityd. Ja, alltså, jag tror man går efter den känslan man har just då. Um, men MMA var för mig väldigt... Uh, det var väldigt personligt, eller det är väldigt personligt uh, att, att bara komma in i lokalen och bara känna bara att man kan, kan brotta sig glad. Det kan man faktiskt. Glad. Man, man kan botta sig glad. Jag men det och så underbar. började du tävla och ja. du, det gick bra. Och du ja, det gick till, jättebra. Ja. Och så åkte du till Ryssland. Ja, jag åkte till Ryssland 2013 för min uh, första riktigt stora interna, inter, internationella match mot en väldigt duktig ryska. Uh, stor, sa du? Ja, alltså hon var inte stor men hon var ja, Va? jag, jag tror nog <laughs> att jag har varit uh, en av de mest nervösa ögonblicken i mitt liv. Men jag har aldrig varit så taggad också för att Någonting jag är bra på till viss del det är bra på att ställa om när det väl gäller. Mm, fokusera. Verkligen. och Jag kände bara så här... Jag har inte blivit skickad till Ryssland för att förlora. Men det ja. ligger mycket prestation bakom. Du ska prestera, ja, absolut. du ska visa världen. och du ska visa min mm. familj och världen, är det så? Jo. saken med mig är, är att du går in där helt ensam. Och mm. oavsett om du har är världens bästa fighter, om du har gjort jättebra ifrån dig. Om du förlorar så ser du. Det, det man ser är en förlust. Och man vet inte hur mycket tid man lägger ner. Bara en fighter vet hur mycket tid man lägger mm. ner på sin träning. Och du vann? Ja. Över den här tuffa risken? Ja, jag kom ut från buren och jag följde ihop på började gråta. Jag var helt... Jag hade skadat mitt knä i matchen och dragit minisken eller menisken, men sket i vilket. Så det var så jag, bra nej, jag bara föll ner, och, och, liksom, och då släppte det för mig. Jag bara föll, ner ihop, föll ihop och grät. Och sen åkte jag hem, och sen så, när han landade lite lite kom ångesten tillbaka. Som Jag inte riktigt vet var den kom ifrån. för Jag visste inte på den tiden att jag var deprimerad eller att jag hade jättemycket ångest. Du visste inte det för när du nej, för... Liksom boxas bort det och ja, men jag trodde inte det, det. fanns liksom man är en fighter. Nej. Vad var det som hände med det då då? Um, jag gick in um, ja, Du hade skadat knät och, och gick upp och fant lite mycket vikt. Och jag blev helt skrämd av det bara liksom, titta i spegeln bara nej. Och så tänkte jag över det liksom. Tyckte jag var fruktansvärt. Du ja, så det var det gick rakt ner. Och det, det är jättekonstigt. Jag har precis vunnit min absolut största match skitills. Men jag tror att äm, prestationen fick mig och, och liksom tycker väldigt illa om mig själv. Kan, kan du få ihop det? Det låter liksom Det är en... väldigt så här... att äm, jag, jag vet jag har pratat med olika fighters om detta. också. Att, ä, när Man tittar på matcher att man, man är fortfarande inte nöjd. Man kommer ju aldrig att bli nöjd. Jag letar efter perfektion. Mm. Äm, för, ja. Det mycket handlar om kroppen också, för att det är väldigt mycket så här fokus på vikt och man ska få vara i en viss klass och så vidare. Ja, um, när jag började som amatör så fanns det, det fanns liksom inte mycket viktklass att välja på. Det var antingen väl rent, rent sagt minus 60, plus 60. Mm. Och det är, inte, det är Nej, inte mycket glas. Ja, mm. så liksom... Jag, jag, jag gick i 65 som amatör, då. Mm. och där var jag tvungen också att komma ner ett antal kilo. För att det fanns, jag kunde inte komma ner som amatör. på den tiden. Och När du då går upp jättemycket i vikt när du blir skadad ja. och har vunnit, men ja. får ångest... Ja. Hur, hur såg du på dig själv då? då? Ja, men tack att Jag inte hade någon kunskap jag fick ingen hjälp äm, med dieten. och sånt så kändes det precis som att alltså Jag kände mig som en svamp. Mm. Jag bara blåste upp. Vad gjorde du på dagarna? Du var ju så van att träna och det var ju där du hittade liksom allting. Jag tränade fortfarande. Det är det jag gjorde lite fel där. Jag övertränade. Mm. Övertränade, överåt, svalt. Och så gick det i en cirkel. Så att du hade en bulimi alltså, det, det det går ju på det hållet. Men alltså jag hade otroliga... Jag, jag förstod inte att det var störningar förrän... Alltså inte länge sedan. Alltså jag förstod inte det. För jag tänkte men en atlet ska ju inte... Vad ska, vad ska han eller hon med ätstörningar till? Där liksom... fick du hjälp, då. Sökte du hjälp? Ja, lite då och då. Men jag, jag, hade, jag hade väldigt svårt att prata med folk, speciellt nya folk. Mm. Jag ville inte sitta liksom, och öppna upp mig för någon. Nu sitter du här. Ja, nu sitter jag tv. Mm. <laughs> ja. tv. Jag, jag ville liksom inte sitta framför någon och, liksom, och berätta. Men jag har jättemycket problem med min liksom, kropp. Så jag, jag tänkte, hur ska du kunna förstå mig? Du vet inte vad jag gör de dagarna. Mm. Um, men um, när jag väl åkte till USA för andra gången och tävlade... för Första gången gick det jättebra. Mm. jag gjorde min debutmatch i USA. Um, men jag kände innan jag åkte andra gången för min andra stora titelmatch i karriären att uh, jag har mm. och jag, vet inte, jag önskar att jag hade tagit det lite mer på allvar. Mm. Eller, du vet jag jag försökte säga jag spacklar jag spacklar jag spacklar och så var det mycket tank mycket röster runt om men nej men det är okej, okay. det är så här det här känns det så, mm. så här det känns. och jag blev du vet um, jag kände bara att min kropp blev upp. Mm. där kom den där svampkänslan mm. alltså att när jag är stressad så går jag upp i vikt mm. och jag bestressade, det var jätte jag tänkte inte ens på muskler jag bara tänkte på att jag ska gå till och igen och igen ha fem runder och jag vet inte riktigt om jag har självförtroende för det mm. just nu. Um, men mm. jag tänkte bara bita ihop och bara säga nej, nu har jag fått den här chansen. Det är inte många, det är ingen tjej i Sverige som har fått den här chansen. Nu gör jag det. Och så gjorde du det. Ja. gör det. Men jag hade inte ändrat det, ändå. fastän det gick värre än någonsin. Vad gick det aldrig... värre än någonsin? Sen um, alltså jag kände direkt när jag hoppade på flyget... att... Uh, det här känns inte bra. Jag vill jag vill åka hem. Jag sa ingenting till min eh, tränare min för och lite sånt. Det var rätt många folk med oss mm. och jag hade inte riktigt heller jag hade inte riktigt modet eller magen att säga att jag det var mycket folk. Mm. Mm. Jag ville inte blotta mig för Nej, jag, jag ville inte säga att det för mycket folk kanske är stressad. Jag bara ja men det är skitbra. Uh, alla alla som vill följa med kan följa med och jag var helt så. Här. Jag ville egentligen inte men um, det är mitt fel jag sa inte någonting. Och hur gick det i matchen? För det första så äh, klarar jag inte invägningen. För jag var ja, jag bestämde mig för att inte klara det. Mm, du vägde för mycket. Mm, ungefär ett kilo. Ett kilo? Mm. Det är väldigt mycket i, okay. i vad du ingenting. Svara. Men det är mycket mm. i den vägen. Ja, hur um, kändes det då? Jag minns inte så jättemycket. Jag minns bara att jag var inte bara slut i kroppen man är alltid slut i kroppen när man ska väga in fullt normalt att man ser ut som en skelett och allting och mm. allting. Men jag var helt jag kände mig helt blottad i huvudet. Mm. Och jag bara sa varför håller jag på med det här? Du vet, jag ställde mig den frågan efter 11 år av tävlat varför håller jag på med Äntligen det här? egentligen kan man ju säga att du ställer den frågan. Ja, jag önskar bara att det kommit lite tidigare, jag önskar bara att jag hade öppnat upp mig mm. lite tidigare. Men, men fick du hjälp sen? Ehm um, Jo, jag vägde in och gick matchen. Det gick inte bra. Um, förlorade min första proffsmatch, um, som egentligen inte gjorde mig någonting, utan Jag ville bara må bra. Mm. Um, jag kom hem, jag sökte inte hjälp. det var Jättemånga som sträckte ut en hand, mm. men jag ville inte ha den. Mm. Så jag bara fortsatte jobba. träna jobbade, tränade... och åkte till, på träningsläget i Thailand i en månad. Tränade. Tre, fyra pass om dagen. Och jag körde sönder med rygg. Hur långt ner låter det som? I botten Ja, jag försökte dra upp mig själv. Bara så att säga, nej, nu sticker vi på träningsläger. Och så gör vi oss mm. redo för nästa match. När tog det stopp då? Nej, jag tappade känsel i ena benet. När jag kom hem. Från... blir du rädd kanske? Ja. Mm. Jag har haft problem med ryggen. Men när jag, när jag tog bak mitt högerben- när jag sparades så bara kände jag det bröt alltihop hela mitt rygg och jag ingen, ingen känsla till vänsterbenet och då är du så skadad så då kan du kan inte fortsätta nej alltså egentligen, alltså egentligen borde jag inte ha gått igenom de där två träningslägena på nej. haken med tanke på att jag hade så ont men jag har ju pressat igenom min alla ryggskador här tiden för jag tänkte, nej, men, men ja. du, du så småningom bygger du upp dig själv var, var, hur, hur kunde du göra det? Ja, det är en bra fråga Nej, jag det. <laughs> det var för, för nej. Du har inte gått till någon psykolog? Eller jo, ja. um, jag, jag tog tag i den. Mm. det. Var när, det var faktiskt också när jag skadade ryggen. Då mm. fick jag väldigt mycket tid att tänka. Mm. Um, för det första så sa jag till mig själv att, uh, att jag inte ska falla tillbaka i tröstätandet som jag är väldigt bra på. Mm. Um, så jag pratade med en vän. Som också visade sig var psykolog som hade jättebra erfarenhet av elitidrottare. Mm. Så jag bara kände, ska jag prata med någon så vill jag prata med någon jag i alla fall känner. Mm. Och, och för honom har jag upp mig. För jag fick jättebra snack med honom flera gånger i veckan. Och KBT-terapi. Mm. Um, Vad har du lärt dig? Att det var så hård mot mig själv. Mm. Det var varit jättehård yeah. då, du så? Och varför jag älskar att tävla. Det mm. finns en anledning varför jag har kommit där jag varför är idag. gör du det? Du älskar att tävla men yeah. ändå så är det det som är så hårt. Yeah. Ja, jag älskar att tävla. älskar att träna. Um, det, det krävdes bara lite tid för mig att hitta min balans. Mm. För när jag väl har balansen så... Så jag... när du bara gå på så där igen för nu är du tillbaka igen. Mm? Vad är skillnaden nu när du, du tränar och tävlar? Jo, när allting är helt neråt så för första gången någonsin pratar jag med mina föräldrar. Eller med min pappa mest. Mm. Min mamma också. Men jag pratade med honom för första gången och berättade om allt. Mm. Allt om, om hur jag missbrukade min kropp och vad jag gjorde för att må bättre. Hur jag mådde, hur jag inte klarade av att vara hemma själv. Att jag inte kunde betala räkningar, att jag inte kunde ta hand om mig själv. Och det hade du inte berättat för dem. Nej. hade Så när jag gjorde det så fick jag jättemycket hjälp av min familj. Och... Vad Hade du trott att de skulle bli besvikna på det? Mm. Det var det som var rädslan. Mm. Och det blev de inte. Nej. Nej, men det, alltså, det är bara någonting man bygger upp. Speciellt mm. som idrottare bygger man upp att jag måste prestera. måste prestera. Men jag var ju väldigt rädd för att eh, misslyckas. För jag kunde inte misslyckas, det har jag sagt. Mm. Alltså, du vet sagt. Jag var ju bra. Men jag vet ju fortfarande att jag är väldigt bra. och Jag, och jag ger mig tillstånd att ha väldigt dåliga dagar ibland. För det går inte det går inte bra hela tiden. Mm. Alltså om du har en dålig dag i buren så det är det inte så bra. För man och så har sitter inte du här, en... här och ändå berättar för det som du inte har berättat för någon tidigare. Lång tid innan du ja. började öppna upp. Känns det bra att sitta och berätta om det? Ja. Det var det som var svårt innan. Ja. du nu är nu tillbaka och tävlar. Mm. Och tävlar du lika hårt? Ja. Jag är fortfarande kvar i en och i, i USA. Och kommer antagligen tävla i sommar igen. Och, och göra någon, gå någon stor match? Ja. ja. Jag är jätteglad. När jag gjorde min comeback så var det helt underbart. Och Jag har så bra människor runt omkring mig. Om du och, förlorar, vad händer då? Då, då kollar jag bara på vad som gjorde så att jag förlorade. Och, och om du vinner, känner du att du kanske njuta av att du har vunnit? Ja, jag vill jättegärna njuta av att jag har vunnit. Och, liksom, Saken är att jag har haft så mycket bra människor runt omkring mig som, som inte bara har varit där när det har gått bra. För det är det är viktiga. Mm. Jättemånga människor, speciellt i den här sporten, är med en när det bara går bra. Mm. Men det är få människor som är kvar när det går käpp åt helvete. Och det har... är jättemånga som har varit bakom mig, och jag har fått väldigt mycket stöd. Och jättemycket folk, har, särskilt unga människor, har kommit upp till mig. Mm som jag känner att det, det behövs. för ingen alltså Man ska inte känna att man inte är eh, bra nog. Att man inte är bra nog för sin sport. Mm. eller någonting, utan Man ska bara köra på. Du, Lycka till. Du har tack gjort världens resa. Inte bara den här sportresan, utan en ännu viktigare resa. Låter ja. som. Det känns jättebra. faktiskt ja. att Jag hoppas folk kan ta åt sig lite. Mm. Och, så. Du, Tack för att du kom hit och berättade.